Hädan efter med Veronica Maggio i morgonpasset i P3. Och det vi lyssnar på nu, det är den här så kallade mattan, en omtalare. Jeps. Som vi blandade, tycker på. Blandade känslor inför den. Ja, det är blandade känslor inför den. Och vi, det är blandade känslor också på runt om i Sverige, kan jag tänka mig, med tanke på att det är 1 april. På tisdag. Olika arbetsplatser. Se upp för nålar i stolar. Nålar i stolar vill jag nog säga får gå bort på en gång. Nej, men alltså, ja. Det är väl, det är väl mer kanske sånt? Ja, men det kanske är barn på lärare mer. Vi alltså, satte en nubb i vad heter det? Nej, inte nubb. Såna här små häftstift. Aha. På lärarstolen. Men alltså, tjaskigt. Det är jättetjaskigt. Det är någonting jag ångrar idag, men det är ingenting som jag kan få ogjort för det. Förstår ni det? Jag förstår. Nu drar jag ner den där så ni hänger med. Vad skönt. Ni lyssnar för mycket på den annars. Man tappar sig själv i den här på något sätt. Nej, jag vet inte. Men alla de här vanliga pranken kan jag hoppas att folk gör på arbetsplatser. Jag såg att våra kollegor i Norge, om man säger så, Radio Norge, NRK eller vad de heter. De la upp en video på när de skrämde någon på kontoret med en vanlig tuta. Du vet, sån här. Sån. Vanlig tuta bakom en vägg, hoppa fram. Kommer en kille med kaffe, spiller ut det där överallt och blir jätterädd. Det där är stageat alltså. Tror du? Man blir inte så rädd av en tuta. Jag tänker ju att vi ska skrämma skiten ur våran tidigare producent, numera högt uppsatta hela vägen en våning upp, Caroline Perron. För det man gör i Frankrike, det här har vi ju lärt oss under de senaste 5 åren som har gjort detta morgonprogram, att i Frankrike så är det Poison du Avril. Ja, och man klistrar, eller man sätter fiskar i papper på någons rygg och så går de omkring med en fisk på ryggen. Och jag hör, och de bara, Poison d'avril. Och jag hör redan nu, för jag vet att Caroline... April, sitter, alltså april på franska. Poison. Nej, fisk. Är det Poison? Fisk april. Poison. Fisk april. Ja, och jag hör redan nu Carolines hysteriska skratt, för jag vet att hon sitter och lyssnar. Hon blir glad bara hon tänker på det. Hur låter det? det var mycket igenkänning i studion här. Louise kände igen det där väldigt. Nej, men så nu håller ni sin plånbok och ser lite så här manisk ut. Poison d'avril. Vad är grejen med det då? Att det är lamt. Ja, det är det som är själva konceptet. Alltså, jag vet inte om fransmännen anser det var lamt, men resten av omvärlden samlades och röstade och kom fram till att fransmännen har de sämsta 1 april-grejerna. Ja, men jag tycker what inte you do is that you take a pepper. Hallå, okay, listen. You take a pepper. And then hallå. Okay, you take a pepper and then this is the good part. You cut out a fish. A poisson, a fish. And then you wait, oh my god, this is the best part. You can hug somebody like, oh hello, how are you today? You hug them and you put the pepper. Fish hugs. Egg. Okay. Egg. You egg. Kramar då. Yes, egg. Yes. And then you put the fish on the back and it is hilarious. Ja, men det är... Humor är olika i olika länder, eller? No, it is internationally hilarious. Like one. Oh, alors, Poison d'avril. I'm going to egg the shit out of people today. Jag älskar att du kan skratta på olika språk. Visst? Ja. Men det skratta på franska. Skratta på ryska. Åh gud, du spottade. Kolla. Shit, jag tycker det. Okej, bulgariska. Det där kan jag inte ens syna. Nej, men det var mer rumänska. Värmländska. Ua mig. Ja, det är ingen som kan dementera det. Då vi har hört Hanna skratta exakt så där faktiskt. Nej. Nej, inte exakt så. Men vi tar en låt så vi kan tänka ja, på. Ja, och jag har en otroligt spännande nyhet alldeles efter det här. Vi kan väl få 2 om. Åh jävlar, ja, då får ni slåss om det. Vem har mest spännande nyhet i morgonpasset? Nej, jag har ingenting alltså. Jag sitter bara här. Det låter nästan mer spännande. Jag är ett lilla kuttersmycke. Nej. Jo, det är jag. Okej. Okay.
Sooner or Later med Adrian Lux och Kaelin Burr i morgonpasset i P3. Och jag måste fråga bara, är det ute med 1 april eller? Nej. Vad fan är det som händer? Vad menar du? Bryr sig inte folk om att det är the prank motherfucking Christmas day today? Jo, men de kanske inte överhuvudtaget. De kanske inte. Jo, här är det någon. Borde pranka mina kollegor genom att sätta ur funktion på kaffemaskinen. De fattar ju ändå inte hur den funkar. Ja, men så elak är jag inte. Nej. Även om det hade varit skönt att ta kaffet. Exakt, fred. Och det är det jag menar. Att det är ju ingen som, det här är ju typ det enda vi har fått in angående på det ämnet. Sen har vi fått in jättemycket om andra saker. Men det är ju 1 april. Mm. Vi kan inte bara, det här får ju inte bara rinna ut i sanden och att ingen bryr sig om 1 april längre. Hörni, det är en viktig dag. Jag är gravid. All right. Skoja. No, obviously. Jag gick på det. Det är det sjukaste jag varit gjorde med om, tror jag. Att jag för en sekund gick på gjorde det. Du? Det är ja. Det minst troliga som kan hända någonsin. Ja, speciellt när man avbryter någon. Nej, men så är det inte. Men det är konstigt att man går på det i en sekund när man blir avbryten när man pratar om 1 april på 1 april. Men, alltså, grejerna, jag har ju känt underbara Hanna Hellqvist, min käraste syster, i 5 år. Och jag vet, skulle hon bli på smällen, ha en bulle i ugnen så att säga. Det skulle inte komma förbi i passus. Det är loppet. Det skulle inte vara sådär, hörni, jag är gravid. Jag tror det skulle vara en storslagen. Jag tror inte ens jag skulle säga det till dig. Nej, men jag tror det skulle vara en storslagen outing. Jag tror vi alla skulle bli bjudna på middag. Och sen så skulle vi alla sitta där och hålla på och käka. Och så skulle de bara, jag ska bara gå och hämta en grej. Och då släcks det ner testingen i rummet. Ja, så släcks det ner i rummet. Och så tänds en spotlight. Ut kommer Hanna med gravidstickan, teststickan. Ah! Simenja, hon bara, uva mig igen, jag ska få barn. Anamassin. Ja, jag har förberett manus för reaktioner från allihopa. Jag älskar det, jag kan inte göra det. Bara hyra en lokal och komma. Tänk ut med. Tänk dig öppningen på Petra Guld, så, fast det är Hanna som outar det. Skulle det här kunna gravid, för det är ju på gravidstickan så är det väl streck, eller hur? Det skulle vara ett eller två streck. Ingen aning, jag har använt en sån. Nej, okej. Okay. Man skulle annars kunna göra den grejen i självlysande. Alltså, för effekt. Ja, att det blir lite eller göra en stor projektion på väggen, så här. Ja. Det är 2 streck, hörni, det är 2 streck idag. Åh, för fan. Musikal. Ni kommer aldrig tro vad som hänt mig idag. Jag har legat med en kar, jag har gjort det varje dag. Jag slutade äta p-piller. Jag hade sex med en liten iller. Jag skojar bara, det rimmade så bra. Skönt. Men jag är gravid, ja. Idag skulle du kunna sagt det. Ja, precis. Det var bättre David faktiskt. Ja, fast nu förvånade du mer med att du inte rimmade på samma ord som du pratade eller sa innan. Det var liksom, det var helt okej. För jag är gravid idag. Och han är gravid idag. Och så kommer det en massa värmlänningar. Hon är gravid, du är mig, vad kul. Hon är gravid, du är mig, vad kul. Hon har legat med någon. Barnet skulle tas emot. Skitsamma, det kommer sälja bra i alla fall. Ja, eller hur? Det är det det handlar om. Fylla lokaler. Det kan ingen komma hälsa på mig på BB. Jag ligger där ensam med en trollunge. Jag ska ju sitta barnvakt och grejer. Ska du? Ja. Ja, bra. Fan, annars kommer jag ungen snacka värmländska. Jag har ganska mycket planer i framtiden. Jag behöver lite avlastning. Have my child. Jag ska till Värmland. Jag orkar inte ta med mig.
Väntar ju på sista ordet där bara från Lily. Kommer väl nu. Där. Det var alltså Hard Out Here med Lily Allen i morgonpasset i P3. Ni har ju båda. Både, alltså, det är David Kodjo och Hanna här i studion. Och både Hanna och Kodjo har utlovat en... ja, vad ska man säga? Fantastiska nyheter. Jag lovar ingenting. Jag sa att jag var här som kuttersmycke. Och det verkar som att alla var överens om det. Vad är ett kuttersmycke? Du vet, alltså... Det är liksom en kvinna som sitter och är snygg och gullig medan männen pratar. Men det är ju du... Så långt ifrån man kan komma. Vi tar... Ja. Alltså jag menar inte att du inte är gullig. För det är du. Vem är söt? Du är söt. Men... I just saved that shit. Ja. Men passiv... Så här, rökning. Pratar ni så här foglig kvinna? Det är nej. Jag. Nej. Jo då. Bara redan nu säger du emot mig. Det borde du inte göra om du är en gullig. Nej, om du är ett kuttersmycke. Förlåt, du hade rätt. Ja. Du motvisar själv här. Fan, kan inte ha åsikter då? Nej. Men vad var det du satt och sög på, Kodjo? Ja, nej, men jag har varit inne på lite olika hemsidor och varit inne på gawker.com. Ah, där, kinky. Ja, där man kan läsa att nu är det... Nej, inte gagger. Gawker. Nej, okej. Okay. Mm. Nu är det officiellt att 35 000 människor i Alaska har skrivit på en ansökan för att bli en del av Ryssland. Jag såg det. Mm. And it's true. Men är okej, okay, det vet du. Ja. De skriver till och med it's true. It's not a prank. Så det är på riktigt. Vilket jag tycker är jätteintressant, för att Alaska är ju onekligen kanske eventuellt troligtvis den tråkigaste staten i hela USA. Men skulle en amerikansk stat, alltså invånarna i en amerikansk stat, rösta för att vara ryska? Alltså gå med i Ryssland. Varför inte? Mm, vilket alternativ ska börja med? Vilket som helst. Jag kan inte ha 1000 motargument. Jag kan inte ha fler argument till varför det skulle vara soft att vara en del av Ryssland. Okej. Okay. Nummer ett. Du behöver aldrig vara rädd för att de kommer komma och ta över ditt land. Nej. För att du är en del av Ryssland. Ja. Nummer två. De har jättegod bors. Just det har de ju. Bästa i världen då. Jättegod. Och smetana. Boom! Smetana. The crack of crème fraîche. Det finns crème fraîche. Och sen finns det smetana som är... Och filmjölkslottet har de också. Ja, Röda torget, jättefint. Mm. Öppna vidder. Inte svårt att skaffa bostad i Sibirien. Är det inte det? Nej. Alla ryssar har så mycket päls. Mycket päls. De har ingenting emot päls för det första, överhuvudtaget. Are you wearing fake fur? Yes. Get out of Russia! Ja. Såna grejer. Ja. Men alltså, men är det på riktigt då? Det är på riktigt. Det är for real. Att 36 000, för att grejen var väl lite så här att de måste ha 100 000 underskrifter för att det ska kunna bli ett demokratiskt val angående det här. Och nu har de 36 000, så antagligen kommer det inte bli det. Men jag är fortfarande chockad ifall det nu är så att det 36 000 så. Pers har gjort det. Ja, de vill bli ryska och jag säger good on you. Good on you, mates. Det är en väldigt tråkig delstat. Jag tror att USA och världen mår bättre om det är ryskt. Jag vet inte om jag tror på det. Varför inte? Jag bryr mig inte för 5 öre. Words is there. Du bara bryr dig inte helt enkelt. Nej. Varför skulle jag må bättre om Alaska är en del av Ryssland? Eller hur? Eller sämre. Låt dem vara ryska. Ja, om man ska gå tillbaka till sig själv och hur mycket saker påverkar en själv bara direkt så, då är det inte mycket man bara bryr sig om. Nej, alltså det är på sin höjd typ vädret. Ja, knappt. Ja. Beror på om man ska ut också. För det finns ju inget dåligt väder, bara... Ja, det är ju dåliga kläder då som du tänker på, kan jag tänka mig. Exakt. Ja, det håller vi inte riktigt med om. Kul killar. Kuttersmycke. Kuttersmycke. Ja, du får kuttra lite mer än att skratta. Vad var det där för? Det var vad som är rumpnissarna. Varför gör du på detta vis? Nej, varför det var då? Sexigt kutter, vad i helvete. Ja, det var det. Ah! Där har vi låt.
fallskärm med Timbuktu. Nu så är det dags för Isabelle på P3 Nyheter att komma in och bryta av lite med, som sagt, nyheter, eftersom det heter P3 Nyheter. Exakt. Vilken fantastisk övergång. Tackar. Och nu ska det handla om att... Alltså jag känner mig så dryg idag. Det är inte meningen att vara så dryg. Nej, men det är fullt förståeligt med tanke på hur jag lämnar över till dig. Så att det är lugnt. Okej, jag vill köra nu. Ja, gör det. Ja, det ska alltså handla om att vi, alltså media och polisen, överdriver lavinfaror och att det här gör att fler tar risker enligt forskare. Okay. Men vi ska börja med dödsmisshandeln av Djurgårdssupporten. P3. För i natt anmälde en 28-åring sig själv till polisen efter dödsmisshandeln på fotbollssupporter innan den allsvenska premiären i Helsingborg i söndags. Och nu är han alltså anhållen. Caroline Asping är operativ utredningsledare vid Helsingborgs polisen. Det jag kan säga är att vi har en person som har kommit in till polisen och berättat att han har på något sätt varit delaktig i den här händelsen. Och efter då att man har hållit sig med honom så har han anhållits av åklagare. Och gårdagens resultat i Allsvenskan blev så här. Åtvidaberg vann över Elfsborg med 2-1 och Häcken vann över IFK Norrköping med 2-0. Och IFK Göteborg vann över AIK med 2-0. Men IFK Göteborgs Lasse Vibe som gjorde detta målen kunde bara tänka på Djurgårdssupporten som dödades. Ja, jag är jätteledsen. Alltså. Jag tycker det är hemskt. Jättetaggad för matchen. Man glömmer bort det i matchen och i halvleken så mycket. Ja, nu känns det som att nu är det över. Nu går mina tankar ingen annanstans än där. Pratar ni om det laget på vägen upp till Stockholm? Ja, självklart. Vi är människor också. Ja, man vill ju gärna att man ska ha fokus på matchen och sånt, men det finns ju grejer som är större än fotboll. Och reporter här var Radiosportens Dag Malmqvist. Det blir ingen strejk, för igår kväll blev ett nytt avtal inom byggbranschen klart. Och avtalet innebär att om underreparatörer smiter från att betala löner så finns det pengar att ta i en fond som huvudentreprenörer betalat in pengar till. Och det här avtalet kan inspirera andra branscher som transport och bärplockning enligt LO. Media och polis överdriver faran med laviner efter den senaste tidens lavinolyckor i norra Lapplandsfjällen. De överdrivna varningarna gör att en del blir avtrubbade och tar fler risker. Ja, där säger lavinforskaren Stefan Mårtensson vid Luleå Tekniska Universitet. Man tar i väldigt mycket i formuleringar och i sina beskrivningar av faran. Men är det inte bättre att varna en gång för mycket än för lite? Jag tror att det är bättre att kommunicera saklig och korrekt information. Det har gått flera laviner i norra Lapplandsfjällen den senaste tiden, där personer dragits med. Efter det gick media och polis ut och varnade för extrem lavinfara generellt i Norrbottensfjällen. Men även om det sker i all välvilja så kan det leda till ännu större risktaganden framöver, menar Stefan Mårtensson. Odd Fischer är samordnare för fjällräddningen hos polisen i Norrbotten och han kan delvis köpa resonemanget, men säger samtidigt att det inte finns någon detaljerad information att få över lavinförhållandena utanför skidbackarna idag. Och utifrån den samlade bilden från lokalbefolkning, fjällräddare och länsstyrelsens naturbevakare som funnits så har det varit befogat att gå ut och varna för extrem lavinfara i hela Norrbottens fjällen efter de senaste olyckorna, säger han. Det som har hänt eller har varit den sista tiden i våra fjäll så kan man säga att det inte är någon orsak att inte varna utan snarare tvärtom i och med att det har varit sånt extremt läge. Reporter här var Nils Eklund. Han har mördat en annan man och vårdas på rättspsyk, men igår rymde han från en bevakad permission i Västmanland. Men sent igår kväll så kunde han gripas och är nu tillbaka på rättspsyk. Det får avsluta nyhetsuppdateringen. Tackar Isabelle, vi hörs igen om 25 minuter typ. Morgonpasset i P3.